en tävling som alltså tidigare lades då för att man skulle undvika just det här att tävla i när det är som mest tryck i solen. Ja, har de haft tid här att rutscha igenom haspatruller som har fått åka och få bort i alla fall lite grann av de här ojämnheterna, lite småslag som har varit, så att ur den synvinkeln är det ju inte negativt, men som sagt, ett underlag som värms upp mer och mer, det tenderar inte att bli snabbare, men det här tycker jag visar ändå att det håller ihop helt okej här. Och sen på väg åt helt fel och kommer på utsidan. Hej då, där tog det slut för Massalia. Ja, var ju på det hoppet som Ilkka Stoets kraschade precis i landningen. Ja, och så blir det nervöst förstås i det italienska lägret efter den hårda landningen där från italienskan. Det var här som Ilkka Stoets alltså försvann rakt ut i nätet. Här klarar ju Marsalia det, men det där var nära ögat. Nu är vi nere på startintervall på 1.30 till och med, så att nu kör man på så fort man kan här. Kajsa Wyckoff-Li. Dubbel juniorvärldsmästare. Förra året i Davos. Har under träningsåken inte varit bland de bättre. Djupt nere där, då får hon kämpa hårt för att komma in i den här svängen. Nej, nej, det går inte. Kom långt ner uppe, lite passiv, står lite grann på hälarna här. Måste fram och ha plöstryck för att styra skidan in i banan, men ställer sig lite bak på och då kan man inte komma runt på rätt sätt. Det är så oerhört sugande svängar som kräver massor, Tobias. Ja, hög fart och ett stort tryck blir det, så man måste vara, ja, man ska ligga på gränsen helst, men man måste då också vara fram på och sätta tryck. Här står hon, blir hon lite avvaktande ett par tre svängar upp och till slut så kommer hon inte runt i den där svängen. Ja, och där fick ju säkerhetsvakten en bra selfie, inte en selfie men en stjärna då att ta bild på. Inget kul slut för Wyckoff-Li. Alice Merriweather, hon var tvåa på den avslutande träningen och apropå JVM-guld så tog hon ju guld då i Åre på JVM i den här disciplinen. Ja, jävlar att hon är aktiv och prickar rätt. Så har hon alla möjligheter här. Ja, nu är hon, tycker jag, lite sent ut här faktiskt att sätta tryck, men okej då. Ja, nu när Lindsey Vonn har slutat så är det ju Merriweather som är en av dem som amerikanerna hoppas på förstås. Ja, bättre genom det här så kommer vi där norskan åker ut. Åkte ut nyss, ja, ligger hon på gränsen men klarar det bra. 63 efter. Då blir det tufft, Johan, att nå till det där toppresultatet som hon hade hoppats på idag. Kostar på sig ett rejält skrik där också, om det nu var hon som skrek. Jag tror det faktiskt. Eller kan det varit någon som har placerat sig på en klippavsats för att få bästa tänkbara position för att följa det här störtloppet? Ja, som hejar på lite grann med ett skrik där. Men nej, som sagt, och inte topp 10 heller har hon möjlighet till här. Ja, varken Marsalia eller Wyckoff-Li här har ju kommit i mål efter det avbrott som vi har haft. Men här är det i varje fall så att Merriweather når målet på 17:e plats. Och då är det Kurtoni som står på tur härnäst och därefter Lisa Hörnblad. Italiensk då. Elena Kurtoni är italiensk i ledningen.
Goggia. Vi har italienskt också på sjunde, Brignone, åttonde, Fanchini och tolfte, De Lago. Det italienska fartlaget tar för sig. Ja, oj, Cotone tar inte för sig däremot. En väldigt fel här. Ja, hon lyckas hålla i det ganska bra sen ändå efter det misstaget där uppe. Ja, inte så stort tidstapp därefter och ett topp 20-resultat, men så blir det helt vingligt där. Och där försvinner ju en sekund faktiskt för Cortoni. Ja. Stora problem på slutet för italienskan. Ja, hon höll på att missa den där porten också som många missade på träning innan man går in över hoppet. 20:e tid för Cortoni när vi nu strax ska ha. Efter här har vi ju incidenten, höll jag på att säga, men misstaget från Cortoni som blev kostsamt. Lisa Hörnblad från Höga Kustens Alpina, Örnsköldsvik-tjejen, är i startkuren nu. Har inte fått till det på träningsåken. 37 och 44 faktiskt. Så att idag får hon bli en glad överraskning helt enkelt. Ja, det är de här grundläggande åkbitarna man vill ha med sig i det här. Att verkligen ha tryck på yttern och stå så säkert man kan på det. Ja då. Fin öppning, riktigt bra öppning. Där tar hon upp väldigt, väldigt mycket. Ja, kommer hon ändå bra igenom den här, så visst, det är okej att ta upp lite grann om man vill vara säker i linjen. Ja, det här är jättebra så långt. Se mellantiden här då. Fortsatt bra. Ja, hon är, gör någonting helt annat än vi har sett under träningsåken. Ja, och så är den viktiga avslutningen. Kommer hon ut långt där också. Många har åkt den där linjen. Nu, aktiv, sista svängarna. Och så må gå på tryck. 1:36 efter. Ja, 13:e tid. Klarar den precis. Driver ut lite väl mycket. Men ett bra åk av Lisa. Härligt. Var blir det då? Det blir en 14:e plats för Hörnblad här. 1:39 efter. Det var hon nöjd med. Det ska hon vara nöjd med efter de träningsåken. Det var ett klart lovande besked från Lisa inför morgondagen inte minst också. Ja, verkligen. Det är så många som har stått lite bak på, varit försiktiga. Men här tar hon för sig. Ja, och gör ju ett sitt klart näst bästa startlag för säsongen. För annars har hon ju då precis tagit poängen i praktiken. Hon var ju 11 i Garmisch inför VM. Men det här var ju ett fint resultat från Hörnblad. Ja, att vända runt efter att ha haft mediokra träningar och sen så visa upp det här. Jag hoppas det här kan hålla nu så att hon får en topp 15 resultat. Ja, precis. Ett skaplig placering här. Priska Nofer är ju en åkare som skulle kunna bli farlig. Hon levererade ju rejält när det var Europacup-tävlingarna i slutet av fjolårssäsongen. 3 dagar i rad var hon ju med och körde bra, precis som Lisa Hörnblad gjorde. Så att de här har stött på varandra tidigare. Ja, Priska åker också bra in i den här delen. Får se om hon också orkar vara aktiv. Ja, hon är tuff här också faktiskt. Det blir jämnt de två emellan. Mm. Ja, långt ner också. Hörnblad 1:39 efter. 1:31:16 ska hon göra för att slå henne. Och det gör hon inte. När stannar klockan inte igen då? Aj, aj, aj. Då har vi ett nytt tidtagningshaveri. Och så är det en schweiziska. Jag tänkte säga så förut att vi får väl vänta till nästa schweiziska. Så kollade jag i startlistan här för länge sedan och så såg att det är Priska Nofer. Men tänkte att det var väl att överdriva det hela lite grann. Men det är på en schweiziska igen som tidtagningen inte stannar, Johan. Det här är verkligen anmärkningsvärt. Ja. Och då står nästa åkare på start där, Marta Bassino, men ingen tid på Priska Nofer. Vi vet fortfarande inte om Hörnblad är på 14:e plats fortsatt eller inte då. Med våra svenska ögon så kan vi väl säga att det kändes som att Priska Nofer var lite ute och cyklade över hoppet där. Fick en liten broms, så i bästa fall så kan Lisa klara sig faktiskt. Här är Bassino 43 efter. Det är ingenting som hon ska vara jätteorolig för just nu då, Bassino, som
visat beskedlig fart under träningsåken. Nej, det ska klara sig det här för Lisa. Oh ja, och hon går väldigt rakt och får en konstig sväng där också, Bassino. Och just nu står det DNF bakom Priska Nofer, det vill säga att hon inte har fullföljt. Men det såg ju vi och ni att hon inte gjorde, eller att hon gjorde. Så att det här är konstigt. Ursäkta röran, men vi kan inte göra någonting åt detta. Tidtagningssystemet havererat. Vi har Bassino inne på 19:e plats. Och i det att man då samtidigt försöker hitta Priskas tid. Den kommer upp nu. Nej, det gör den inte alls, utan den dröjer ytterligare. Ja. Jag såg fel där. Rörigt, rörigt ifrån Kran Montana där just nu. Lisa Hörnblad alltså har en 14:e plats. Kristina Ager, Österrike. Har gjort två topp 15 åk under träningarna här. Ja, naturligtvis också ett hot mot Lisas 14:e plats. Oh ja. Och här är ju österrikiskan bra med. Ja, går tuffare på där. Hörnblad tog upp lite mer om man jämför de här åkarna emellan. Men hon åkte å andra sidan rent där, Hörnblad. Och Ager har gjort någonting här som inte är riktigt bra. Då är hon inget hot längre. Ja, som det ser ut just nu, ett topp 15 resultat på gång för Hörnblad. Såg inte riktigt ut så under träningarna. Men här har hon ju då, som hennes tränare Lars Melin sa, hittat nyckeln. Och det var ju någonting helt annat vi såg Lisa prestera under åket. Ager in på 22:a plats. Ja, verkligen. Det var därför vi pratade om det, och jag sa det också, att vi ska ha låga förväntningar på henne. Nu ser vi att Priska Nofer då faktiskt gick in då precis 300 delar före Hörnblad, så att hon ligger just nu på en 15:e plats, Lisa Hörnblad, som gjorde en riktigt fin prestation här idag i störtloppet. Tog för sig ordentligt. Nina Ortlieb är den sista åkaren vi kommer att följa i den här riktiga långkörartävlingen. Vi beklagar och arrangörens vägna det som har varit med tidtagningen. 3-4 haverier har det varit och stökigt rörigt. Det har varit helikopterlyft för skadade Tiffany Gauthier som tvingades avbryta. Gick bra för förstartande Ilka Stoets när hon landade i nätet. Och Sofia Goggia är på väg att kamma hem en jätteseger här. Halvsekunden nästan före Johanna Hellen. Wow, och så har vi nästan en vurpa igen. Ortlieb är borta och ja, vi hoppas att det inte kommer att bli några fler krascher. Om det får vi rapportera imorgon, Johan. Ja, det får vi. Schmid då för Österrike då, då. Glädjande då för österrikiska gänget att hon är på pallen idag med en 3:e plats. Och just nu en 15:e plats för Lisa Hörnblad. Det är beskedet ifrån Kranmontarna. Denna stökiga, röriga störtloppstävling där Sofia Goggia tog hem segern.